är 6:30. Det är lördag, påsklördag. Det är skitnice väder. Det blir ingen tvätt igår. Så jag ska tvätta idag. Jag ska åka ner till Örkelunga och tvätta lite. Stå där och fippla och dola och greja och njuta. Jag tänkte, som jag tycker det är så kul att tvätta, och så tänkte, ska det få vara med då? Inte med oss egentligen, men det ska fikas lite och grejas lite. Och, ja, så att vi drar igång helt enkelt. Vi har fått på lite Smart Dubs Red 7 på sidorna. Det är så jävla god. Jag har garanterat att det är snyggt här. Ja, det blir lila i alla fall. Och lite Tar Remove Extreme på fälgarna. Och samtidigt så spolar vi bort all grusen, all vintergrus som ligger här uppe på mina lådor. Det kan vi ta bort nu. Så att ja, kallarfettning här. Inte så mycket där, men ja. Bilen, hur är Filip? Who that? Who that has some guy? Oh. Vi är på sida 2 av släpen. Solen är så jävla nice. Ejo. Vi har lagt lite Red 7 här med. Så gött. Vi håller på fortfarande att spola. Oj. Från andra hållet nu. Vi har lagt lite kallarfettning här på chassit. Ja, nej. Den här blir bra. Och även in under. Här. Bakdörren är inte påbörjad ännu. Solen är lite för varm där fortfarande, så vi ska greja lite där sen. Nu ser den, alltså den är klar. Jag har även tvättat lite här. Tvätta och grejer, så måste man ju ha lite fika med ju. Släpen är precis klar. Så nu ska vi ha lite giffla. Det är ju viktigt att hålla energin på topp. Helt kämpigt fan. Släpen är klar nu. Så nu är det bilen kvar. Så några timmar till i alla fall. Så det är skitbra. Så nu ska jag fika detta.
Och sen så hugger vi tag igen. Tummen upp då!